Startbilen lämnar fältet här i kvällens femte lopp. Vi har till ledning två Ross LaDay, längre utifrån kommer sju Bellman Rapida. Går för tre Diamond Heart. Sju Bellman Rapida till ledning, får i rygg två Ross Vi har fram via tre spår åtta Global Millionaire. Vi har sedan med i andra spår fem Kito Bay. Det skulle se, nummer tre, Diamond Heart med Kent överhåll. Så Pressar åtta Global Millionaire. Vi får en ny ledare i åtta, Global Millionaire. Börjar 500 meter på 12,0 följs i rygg av 7, Bellman Rapida. Som tredje följer på innerspår två, Rosslade. har sin rygg 5, Kito Bay. Först i andra spår har vi 6, Nivodevi. Vi har med i rygg där 4, Navarone. Längre ner på innerspår följer ett, Across the Sky. I andra spår följer 11 Santana Volo, och sen följer 9 Fargo och en avslutande 10 OFV Princess. 8 Global miljonär i täten har drygt 1200 meter till mål. Leder med 7 Bellman Rapida i rygg. Som första häst i andra spår ser vi 6 Nivå de vie. Varvet baseras på 17,9. Invändigt som tredje följer två rosslade. Har i andra spår fyra Navaron, Längre ner på innerspår fem Kito Bay. Följs utvändigt av elva Santana Volo. Sen följer paret ett Across the Sky, nio Fargo och avslutar gör tio OFV Princess. I täten åtta Global Millionaire har drygt 800 meter till mål, går strax ut på den sista bortre långsidan följd i rygg av 7 Bellman Rapida. Först i andra spår sex nivå, där Vi har i sin rygg fyra Navaron Vi har på innerspår sen som tredje två 2 Rosla De är ute på den sista bortre långsidan i en längsledning. drygt en längsledning har vi 8 Global Millionaire. Närmast följd av 7 eh, Bellman Rapida. Vi har fram via tredje spåren avancerande fyra Navaron åt Global Millionäriteten går in i slutvängen nu närmas följd av 4 Navarro följer 7 Bellman Rapida. Efter en lucka följer in med 5 Kito Bay. i Andra spår har vi 2 Roslada men mindre än 300 meter till mål så pressar 4 Navarro på ledande åt Global Millionäriteten. Ur slutsvängen och in på upploppet ser i andra spår med en nu 4 Navaron närmast fulla av åtta Global Millionaire. Mitt på upploppet här, 4 Navaron har dryga längden till 8 Global Millionaire. Det är 4 Navaron som går undan. Vi får in något mål. 4 Navaron i sulkyn sitter Jessica Sidbeck.